Under 2023 bidrog vi till en god miljö för barn och unga i hela Kalmar län, tack vare framgångsrik samverkan med andra. I dialog med flera olika aktörer tog vi fram en ny kulturplan, där stort fokus ligger på att tillgängliggöra kultur för alla barn och unga. Vi verkade för barns rätt till kultur genom extra stöd för kulturarrangemang för barn och unga i hela länet. I ett av projekten samarbetade kulturarbetare med barn och ungdomar från Södermöre hembygdsförenings historieklubb för att sätta upp en konstnärlig ljus- och ljudshow på stenblockshöjden Karnaberg utanför Påryd. Det blev också en möjlighet för de här ungdomarna att träffa professionella kulturutövare och få kontakt med dem som kanske kan leda dem vidare i framtiden. Så det blev på det hela mycket lyckat och det var slutsålt på alla föreställningar. För att bidra till ett brett och tillgängligt kulturutbud för barn och unga sammanförde vi biblioteken och nätverket Kulturarenan som består av konst- och kulturinstitutioner i länet. De tar fram en checklista för evenemang för barn och unga som kan bidra till alla barns rätt till kultur. Vi stöttade civilsamhället via särskilda satsningen Unga Hjärta Rörelse. På en hästgård i Färjestaden gavs barn och unga med sämre ekonomiska förutsättningar möjlighet att röra på sig tillsammans med naturen och gårdens hästar och andra djur. Projektet Låt mig bära dig har gett barn och ungdomar möjligheten att bryta en stillasittande och ibland isolerad vardag. Istället har de med hjälp av hästarna fått en stärkt självkänsla, inre trygghet och nyfikenhet för fortsatt rörelseglädje i naturen och med djur. Och i Kungshall i Nybro fick låg- och mellanstadiebarn möjlighet att prova på brasiliansk jiu-jitsu och hitta en föreningstillhörighet. Vi har haft 20-30 barn vid varje tillfälle. Vi har fått en mycket fin respons både från barnen men även från deras pedagoger. Kampsport ger ju ordning och reda, disciplin men även mycket, mycket skratt och glädje. En omedelbar effekt som vi har sett av satsningen är att ett antal barn redan nu har hittat till våran ordinarie verksamhet och börjat träna i våran barngrupp.